Children in Sierra Leone are in dire need of help because the situation of malnutrition is at an acute stage right now. Döden är ju väldigt nära. Såg det när jag tittade på tavlan att det är liksom x antal barn som dör varje månad och liksom skriver ner det. Det är liksom knappt att jag vågar röra henne för att hon är så skör. I feel sorry and depressed. Yeah. Because these children, they are the future leaders of us tomorrow. So we don't want to see them die. No. Aisha came in yesterday. According to the age, she's supposed to be 12 to 13 kg. Well, as you can see, the weight is 4.3, which is really down there, really severely malnourished child. Jag tycker att UNICEF har ett fantastiskt sätt att jobba på. Men det behövs ju mer resurser, självklart. Och fler måste dra sitt strå till stacken om du frågar mig. Och engagera sig. Verkligen. För det gör skillnad.